Suezkrisen 1956 blir ett av de tre krig som Israel utkämpar från sin, ja, från början, eller fyra krig egentligen från början till det blir de här fredsförhandlingarna. Men det första är då Suezkriget, eller Suezkrisen som det kallas 1956. Och förhistorien är ju då att kungen avsätts i en statskupp 1952 och mannen på bilden här, Nasser, blir ledare. Han börjar med att försöka reformera den egyptiska politiken och införa någon typ av arabisk socialism. Så att han kommer att, i kalla krigets glada dagar, så kommer han liksom att glida över mot det sovjetiska sovjetiska delen utav världen liksom. Medan Israel är då på den amerikanska liksom. Och det han gör då bland annat för att då socialisera Egypten, det är ju att han börjar förstatliga vissa saker. Och en av de här som han förstatligar är då Suezkanalen, som går rakt igenom egyptiskt territorium, men som faktiskt ägs av brittiska och franska kanaler, genom att man äger aktier i kanalbolaget så styr de där. Så att genom att förstatliga det här så blir då drar han liksom på sig engelsmännens och fransmännens vrede. England blir varga som grisar och det blir fransmännen också. Och då blockeras kanalen så att engelska fartyg kan liksom inte gå igenom det. Och då anfaller engelsmän och fransmän tillsammans med Israel, anfaller man Egypten och gör detta ganska framgångsrikt. Men som ni kan se här, Hotels Ablaze in New Budapest Battle, står det samtidigt. Samtidigt som det här utspelas, så utspelas också Ungernrevolten 1956. Så att världens ögon ligger liksom på två konflikter samtidigt. Och det här påverkar också utgången, eftersom att allting som händer vid den här tiden har med kalla kriget att göra. Så att USA och Sovjet, de är inte jättesugna på en konflikt här nere i den här regionen, utan de ställer sig faktiskt på Egyptens sida. Och när fred liksom tvingar Israel att dra sig tillbaka, och fredsöverenskommelsen innebär att Israel gör inga större vinster, och FN går in och ställer sig och skyddar på gränsen mellan Egypten och Israel. Och 11 år senare är det dags då för det andra kriget, sexdagarskriget. Som ni kan se här på kartan så ockuperar Israel stora delar utav området och brottar ner sina grannar rejält under den här konflikten. Syrien får då, förspelet till den här är då att Syrien får ny regim 1966. De har sån aktiv politik att de vill befria palestinierna. Så att Syrien tar en mycket mer aktiv del i konflikten här nu än vad de har gjort tidigare. Och man bildar PLO tillsammans. Alla arabiska ledarna bildar då PLO, Palestine Liberation Organization, som då ska verka inne i Israel för palestiniernas frågor. Egypten och Israel är bittra fiender vid det här laget, och Nasser vill försöka liksom ena hela arabvärlden mot Israel, och han vill också liksom ha en fråga som han vet att han kan få alla arabiska ledare att sluta upp på hans sida på. Och då är Israel ett väldigt tacksamt mål att ge sig på, så att det gör man. Egypten har också under de här 11 åren definitivt glidit över i det sovjetiska lägret. Och själva kriget kommer liksom att bli en sån här militärhistorisk succé för Israel. Man anfaller i förebyggande syfte, så att
man har liksom bra spaning, och det man gör är att man slår ut hela det egyptiska flygvapnet. Och genom att slå ut flygvapnet så tar man kontroll över luften, och då kan man effektivare styra sina tanks och så. Så att man slår ut den egyptiska armén. Man brottar även ner Syrien, Jordanien och Libanon här. Och för att bevara då stabiliteten, tycker man, så ockuperar man då stora områden. Så man vinner kriget men förlorar freden. 1973 är det dags igen. Då trappar PLO upp konflikten med Israel. Och PLO har vid den här tiden som mål att förinta Israel. Så Israel ska bort som stat. Det ska inte finnas någonting. Och Israel, PLO anfaller då från baser inne i Jordanien. Så över gränsen skickar man liksom raketer och gör räder in i Israel och sånt. 1970 under vad som då kommer att kallas för svarta september, så anfaller Israel PLOs baser inne i Jordanien, och den jordanska staten får nog av PLO och slänger ut PLO och palestinierna härifrån. Och många av dem flyttar då istället till Libanon, där det blir ännu fler palestinska läger och så. OS 72 i München, så attackeras israeliska atleter, idrottsmän som mördas utav terrorister helt enkelt. Och Israel-Palestina-konflikten kommer upp på i media igen, kommer upp på agendan igen. Samtidigt vill då också Egypten och Syrien ha revansch för sexdagarskriget, så att de försöker då att liksom se militär lösning på konflikten hela tiden. PLO vill också då bli av med Israel, så att det är många krafter här som verkar för att få bort Israel helt enkelt. Och under 71 så försöker man då skaffa moderna sovjetiska vapen istället, och lyckas till ganska stor del få det. Och man är då från Egyptens sida övertygad om att krig är det enda sättet att få tillbaka de här områdena som man förlorade i sexdagarskriget. Så 6 oktober 1973 så anfaller Egypten och Syrien, och Israel vinner, och det blir eldupphör den 22 oktober. Så att under ett antal dagar där så slåss man ganska så frenetiskt. Egypten, i kriget mot Egypten så är det väldigt många döda. Israel blir av med 2700 döda, 7200 skadade. Det är en ganska så kraftig dödssiffra. Egypten har 35 000 skadade och 12 000 döda. Det är en väldigt ganska hög siffra. Syrien blir av med 3000 döda och 6000 skadade, medan Israel då 770 döda och 450 skadade. Så att det är ganska stora förluster på båda sidorna, men de stora förlorarna är ju både Egypten och Syrien. Resultatet är att Israel drar sig ur Västbanken, och man har en buffertzon mellan, alltså en demilitariserad zon mellan Sinai helt enkelt. Och då kommer vi fram till Camp David, som ni har en nästa video handlar om.